Kjusau 9.2. Vi har nu kommit in på Qigong, så vi kommer att göra första svepet. Detta svepet vi gör här, vi har till exempel kontakt. Detta har vi bara när vi tränar, det är ingen fighting, det kanske är mer nära eller så. Men just när vi börjar träna 20 år så har vi, han är på insidan av mig, jag på utsidan, jag är på insidan på andra utsidan. Så det är skift. Här nu, snabbt så har jag vikten på denna sidan och drar han med mig ut. Jag försöker vara så nära marken, jag är inte här uppe, utan jag bara försöker, så är ni här, jag försöker få bort fötterna så att jag har här. Drar med hela kroppen.